Och den liksom flyttar sig ut. Och boom! Ner i golvet och går i tusen bitar. Hola, Flisaberg som är, välkomna tillbaka till en ny spök storytime. Idag är det så att jag har tråkiga nyheter, för att det här kommer faktiskt att bli min sista spök storytime. Jag tog konceptet storytime till Sverige för exakt ett år sedan, under min Halloweenvecka förra året, och startade hela grejen med spökhistorier. Själva storytime-konceptet kommer jag att fortsätta med, men inte spökhistorier. Det har gått ett år, jag vill bara berätta sanna historier och de börjar faktiskt ta slut. Men plocka fram pockorna och tänd lamporna, så kör vi. De här historierna kommer ifrån, som jag brukar säga, min extra mamma Madeleine. Eller som, om man ska gå ifrån släktträdet, så är det här min mammas kusin. Hon hade en hel del historier på lager och här är några av dem. Jag har faktiskt skrivit ner dem i telefonen för att de här kan jag inte utan till. Där Madeleine bor så var det från första början som jag, och gud jag minns det så väl, så var det ett litet rött trähus, jättemysigt med två våningar som de idag har byggt ut och gjort, alltså oh my god, I love it. Vill ni se ungefär hur det ser ut så är, jag vloggade där i jul 2014 så jag kan länka den vloggen här nere så kommer ni förstå lite hur det ser ut. I alla fall, på övervåningen där så hade de en gammal garderob som stod inne i ett av rummen. När du kommer upp på övervåningen så är det först som ett litet så här samlingsvardagsrum, jag vet inte hur man ska säga. Sen så kan man liksom gå till ett rum till höger och ett till vänster. Högerrummet idag tror jag är jobbrum och det till vänster är hennes son Jontes rum. Och jag vet, jag kommer inte ihåg vad hon sa, men ett av rummen stod det i alla fall en väldigt gammal garderob. Och så var det en dag som hon hörde att det slog väldigt mycket från de här garderobsdörrarna uppe på liksom. Gud, varför låter det här igen nu för? Hon hörde i alla fall att det slog i garderobsdörrarna och tänkte så här, okej, men så det kanske är katten eller något sånt. Men problemet var ju att katten inte var inomhus, den var utomhus, så det var liksom ingen där uppe. Kan tillägga att det här huset är typ byggt runt 1800-1900-talet fram att hon sa. Så det är väldigt, väldigt, väldigt gammalt och det är säkert många som har bott där, många som har anknytning till det här då. Sen så var det en dag när Madeleine, hon hade lagt i sängen eller någonting sånt där, och det är liksom i rummet bredvid då, det här rummet som har den här garderoben. Och så slår det till så extremt hårt i garderobsdörrarna. Och man bara, oh, nice to ligga bredvid det. Fy fan vad hemskt. I alla fall. Och då vart Madeleine så här, nu får det vara nog. Så hon skrek slash ropade lite högt liksom att nu är det du som lägger av, eller så får du berätta vad fan det är du vill helt enkelt. Och då vart det tyst. Kan tillägga att ingen var i det här rummet då. Sen så har de här garderobsdörrarna levt sitt lilla liv. Det var så att det var, jag tror att det var Steffi och Madde som satt nere i, jag vet inte om det var nu när de har byggt om och byggt extra stort, eller om det var liksom innan de hade gjort det, men de satt i alla fall på nedervåningen i liksom vardagsrummet i soffan. Och så hör de hur dörrarna slår igen. Och det är ingen på övervåning, det är liksom, jag får mig att det bara var de hemma liksom, och dörrarna slår ordentligt. Och Steffi, som jag säger, min stora syster, hon, alltså det krävs mycket för att skrämma henne, vad jag vet. Men hon fick sån jävla panik. Hon bara, nej, nu fan, nu räcker det. Hon bara, gud, så obehagligt. Och bara total crazy. Alltså jag kan säga så här. Det här är historier som Madeleine berättade för mig idag. Så därför kanske inte jag berättar om det 100% prickat. Men jag är glad att jag inte fått veta det här förrän idag. För att jag har varit i det där huset så många gånger och gått där så många gånger själv. Så att nästa gång jag åker dit för att sova kvar där, då är det jag som sover i nya delen av huset i soffan. Om vi räknar från det gamla huset när man kommer in så var det liksom bara en ingång. Sen kan man gå in från två andra ställen i den nya liksom utbyggnaden de har gjort. Men om man kommer in i liksom så här gamla hallen, så var det direkt till höger så går den här trappan upp då till övervåningen. Och sen rakt fram så är det, alltså mest säg som en hall. Till höger kan du gå in till vad som idag är deras sovrum, till vänster så är det deras kök. Och så har de liksom lite garderober och så. Och där har de, eller har haft, jag tror att de har tagit ner den nu, en spegel som har suttit på väggen där samtliga i familjen har sett en skepnad svepa förbi.
Och då menar vi liksom att varje familjemedlem har alltså sett en skepnad. Gud vad rädd jag blev, min telefon pep till. Alltså jag kan säga så här, jag spelar in den mitt i natten också. Min mamma ligger och sover allting, så jag är lite vätskrämd. I alla fall så de har sett en skepnad dra förbi i spegeln. Jag är glad att den där spegeln är nerplockad, för att jag får rysningar. Alltså jag får sanna rysningar. Men jag tror att alla var på nedervåningen, och sen så liksom börjar de höra massa dunsande från övervåningen ner i trappan. Och från ingenstans så kommer en boll flygandes från övervåningen, en fotboll eller var en basketboll. Och Maddie är så jävla skön, så hon bara, men de kanske spökarna vill väl spela lite fotboll eller basket eller vad fasen nu var. Man bara, var kom den där bollen ifrån? Alltså jag kan säga så här, om man har en boll på den övervåningen, för att den ska kunna rulla ner, för det är ett gammalt hus. Så att det är inte liksom så här plana, som det, alltså nybyggda hus är ju så här extremt plana plankor. Men det lutar liksom inte ner för trappen, vad jag minns. Så att då måste en boll verkligen ligga på kanten för att kunna studsa ner. Men den här bollen har ju legat liksom längre in i rummet, så att någon har ju förflyttat den här bollen från något av rummen eller samlingshörnan runt och sen liksom ner för att den ska studsa ner i trappan. Sen är det en sak som hände Madeleines man Dick som fick honom att, jag tror faktiskt, tappa det helt. Jag hade fan, alltså det här kan jag säga att det här, och fy. Dick hade alltså stått i den nya delen av utbyggnadshuset. Jag vet inte hur jag ska förklara, men om köket är här, sen har de liksom, så att man bara, inte riktigt så, men typ kuttat upp en del av väggen för att bygga liksom den stora utbyggnaden. För er som tittar på den här vloggen kommer förstå vad jag menar. Och då kan man stå i den nya utbyggnaden och titta in liksom i köket. Det är så här, tänk er typ i köks, jag vet inte om man säger att det är en köksön, det är i alla fall öppet som man ser igenom in i köket. Och då står han där och sen tittar han in mot kylskåpet, och på kylskåpet så står det en vas. Så man ser sakta men säkert liksom dras ut, alltså den står stadigt längst inne på kylskåpet. Och den liksom flyttar sig ut och boom, ner i golvet och går i tusen bitar. Det här ser man alltså hända. Till någon som säger att sånt här inte existerar, att det är bara påhitt. No. Min, som jag säger då, stora syster, alltså min mammas kusins dotter, som för mig är min stora syster Steffi, som vi ska för övrigt åka utomlands med snart. Så taggad. I ett av tre hus de bodde i, också väldigt gammalt hus, jag förstår det som, så var det en trappa upp till övervåningen. Liksom helt casual trappa sådär. Och de hade även en hund då, en rottweiler som hette Dixie, sitt mysig. Och det var någonting med Dixie när man liksom skulle få henne att gå förbi den här trappan. För att antingen så, jag för mig att hon vägrade, att hon bara nej. Och du vet att hon kunde ibland bara stå och stirra rakt upp i den här trappan och bara stå och stirra. Och typ så här. Hundar, alltså det är ju någonting med djur, framförallt hundar tycker jag, hundar och katter. De känner av saker, de ser saker som vi människor inte ser. Så att inte för att skrämma upp er, men ser ni er hund eller katt någon gång bara stirra rakt ut i tomma intet, då ser de någonting som du inte ser. Och det gjorde Dix i det här fallet. Och liksom Steffo och Niklas var såhär, men gud, vad, Niklas är för övrigt Steffis man. De var såhär, men gud, vad är det för fel liksom, vad är det som är, va? Det är en trappa, vad är grejen, vad tittar de på, det finns ingenting där. Men sen så får de till slut reda på att det var en man, tror jag, i det här huset som hade hängt sig i trappan. Så det var därför Dixie bland annat, någon skulle gå upp och ner trappan som hon absolut helst inte ville, duckade. Att hon duckade liksom, verkligen kröp upp. Obviously för att hon såg ju den här i sådana fall döda hängande mannen från taket. Vi tyckte ju Dixie var skitäckligt självklart, men det här var ju ingenting som något av andra, alltså oss andra har sett. Så det är så ganska häftigt tycker jag med djur, hur, vad de kan känna och se som inte vi kan. Jag var inne på toaletten, gjorde mina behov, gick ut därifrån, släckte, gick in i mitt rum. Sätter mig faktiskt här i den här stolen och håller på med telefonen eller någonting. Jag vet inte, jag skulle göra något jobbmässigt i alla fall. Och så hör jag världens dunder och brak in från toaletten och jag vart så här, oh, what the fuck, vad är det som händer? Och jag menar, det har varit ganska lugnt här ett tag hos oss. Vilket jag tycker är skönt, så please don't scare me, alltså på riktigt, åh gud. Och då vart jag rädd, för jag vart såhär, finns inget i det där badrummet som under några omständigheter bara kan falla ner.
Då tänker jag så här, men gud, tänk om det är den här, för vi har en sån här sugproppsgrej som sitter i duschen med en sån här schampo och balsam i. Då bör det kanske vara den. Men sen lät det som att det kom från den här sidan av badrummet, och badrummet ligger liksom vägg i vägg med mitt sovrum. Så jag väntade liksom och var så här, gud, jag bara, hallå? Och då hörde jag mamma prata från vardagsrummet, bara, vad håller du på med? Jag bara, det är inte jag. Så mamma kom hit, och då vågade jag öppna dörren när mamma kom, för jag bara, jag vågar inte öppna dörren och titta ut, för att, alltså nej, alltså jag gör inte det. Vi öppnar badrummet och tänder. Då har alltså mammas hårfön, som ligger jättestadigt på den här vita hyllan vi har, långt inskjutet. Den har på något sätt dragits ut och fallit och flygit över hela jävla badrumsgolvet. Från ingenstans. Det är ingenting jag har råkat dragit åt när jag gick därifrån. Jag har liksom inte dragit någon sladd, jag har inte gjort någonting. Utan den har liksom bara från ingenstans bara flygit rakt ut i badrummet. Det är med ett tungt hjärta som jag nu avslutar det här som vi har gjort tillsammans. Som blev så stort på bara ingen tid alls, som vi var nominerade med guldtuben. Vi kom tvåa i guldtuben. Och till avsnitt ni kanske har missat som ni vill se, så hittar ni dem här uppe och även i beskrivningen. Oh my god, så ses vi imorgon igen 18.00. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Så ses vi 18.00. Bye, puss, love you.